Ja, hallå. De här nya borstarna är väldigt bra. Det enda negativa jag har att säga om dem, ifall du flyttar lite på det killen, är att de fyller sig. Får jag komma förbi där? Tack. De fyller sig med hår väldigt snabbt här som ni ser. De ska ju se ut så här. Här är de. Han är helt slät här. Helt slät. Han gör inte så bra jobb där. Så man får stå och peta bort en massa. Kan du sluta med det där? Man får stå och pilla bort en massa hår så här i han. Det står i instruktionsboken eller manualen att man ska rengöra dem med högtrycksspray en gång i månaden. De här har suttit en vecka och ser redan ut så här. De här har suttit någon dag kortare. Man ser ju här i de här hålen där bultarna sitter här. Det packar sig så jäkla mycket med hår in mellan borsten här. Den här är i alla fall relativt ren jämfört med den andra. Det är lite mindre djur här också. Men det är det enda negativa jag har märkt på dem. Här har de varit på. Hopp. Här får jag dra åt den muttern lite. De har stått och buffat på den verkar det som. Men han sitter fast där. Typ. Nej men det packar sig. Och de gör inte lika bra jobb ifall de är släta. Som sagt, den här är lite bättre än den här borta. Denna satt ju i alla fall hårt åtdragen för att även att det är större djur här. Men som sagt, det här är helt slätt. Det ska ju gärna vara så att det borstar av håret för att det ska göra någon nytta, så att säga. Sticker man in fingrarna så här så kan man dra ut ibland stort massa sånt här hår som sitter inpackat här. Ni ser ju här på backen, jag har stått och dragit ut förut här. Det packar sig långt upp. Det är ju lite irriterande. Sen ska ju inte borstarna se ut så här heller som sagt. Men det är ju beställda ersättningsborstar här. De här är inte lika roliga att byta har jag märkt. De här lossar ju bara muttern där och muttern där. Tar borsten och sätter dit en ny. Den här är ju lite mindre genomtänkt för här sitter det ju mutter här uppe. 2 stycken. Här. Samma sak här. Sitter muttern på insidan här. Och det är väl inte jättegenomtänkt. Jag kanske kommer åt att hålla emot. Eller jag kommer nog åt att hålla emot, men det är lite irriterande i och med att det är 2 muttrar där också. Istället för en låsmutter. Jag får se, jag kanske sätter dit en låsmutter. Kanske jag inte vill göra heller, för det är nog, jag ska känna här. Ja, det är nog en vagnsbulten sitter med där i borsten. Det är inte så roligt. Jag satt lite hårpacket i den också. Men ni ser ju hur borstarna ser ut här. Så här ska de ju inte se ut. Då vet man att det är dags att byta. Nej, men så de här blir inte jätteroliga att byta tror jag. I och med att det sitter med 2 muttrar. Den är ju bästa går väl an, men den där undra som ska ta låren, den blir inte lika rolig. Skulle jag vilja säga. Och det är samma sak här som sagt. Så förutom att de fyller sig med mycket hår så har jag ju ingenting att gnälla på dem. Borstarna. Så, och fåren har fått ensilage där inne. De här har fått mat. Jag ska mixa hem till korna nu. Hoppas på att jag kan ge. Vi har ju VVS hemma. En vattenledning som rostade sönder. Så vi byter hela pipan där. En 6 meters längd eller vad det är. Han kom ju i morse när vi höll på att mjölka. Och så sa han att han tog lite annat jobb emellan och
kom efter lunch istället. Vilket passar oss bättre. Så han borde ju vara där nu. Men det är väl typ 1 kanske. 12:41 är han. Så han borde ju vara där. Och bitarna, det borde gå rätt så kvickt. Och här inne är ju rågen. Ja, jag har 2 halvmalar där plasten har blåst av. Jag hade ovanpå. Så jag ligger på sig. Det är ju råg här inne och det är råg där inne. Nu är det ju svårt att avgöra här hur den ser ut. Det är ju grönt i alla fall. Men sen är ju hur mycket ogräs och hur mycket är råg. Det vet vi inte. Det tar nog minst 1 månad till 1,5 innan man börjar se lite mer vettigt av hur det ser ut. Grejen är ju att den här rågen här, det vet jag att jag har pratat om förut, det stod typ att det var 95% skrotbarhet på säcken. Det sålde jag ut för goda ro alltihop här. Både här och sen de bitarna hemma i bilen där. Sen när jag hade sålt färdigt, då ringde han ju där från Lantmännen. De hade väl antagligen fått från andra bönder att uppkomsten var lite dålig. Så de hade gjort lite egna tester. Och då visade det sig att grovbarheten låg ju på närmare 6%. Just här har det ju grott. Den andra biten där hade vi råg på förra året också. Det hade vi här också. Men där inne var det rätt så mycket spillsär när jag sådde. Vi slog ju grönt. Så att jag tror att mycket av den har grott också. Så det kan ju påverka att den ser lite bättre ut. Men som sagt, vi får ju se hur det ser ut här sen. Det verkar ju ha grott. Nu sådde jag ju extremt mycket tjockare än vad man behöver så. Hybridråg. Och det kanske var bra att jag faktiskt gjorde det. Så får det. Nej, är det bäst att jag mixar foder och rullar hem med det. Jag hoppas att ni hör mig. Det är ju telefonen jag spelar in med. Micken är ju inte sådär 100 på. Men så är det. Så får ju ni prenumerera om ni inte redan gör det. Gilla videon. Skicka iväg en kommentar. Så får vi se vad vi hittar på nästa gång.